Favoriet Motto. What idea? YOLO. You miss 100% of the chances you don't take. Så helt dum. When life will come through, you take it. Du vet något så här helt dum. Då kommer tänka, va? DM, vad menar han? Sitta här med Stefano Vecchia med lite raska spörsmål. Min första fråga är, vilken är den bästa spelaren du har spelat med slash tränat? Du vill att jag ska säga det, va? Du kan säga om du känner det efter de här frågorna. Vilken karaktär från en film ville du spilt? Någon brud i någon film. Nej, det har inte passat mig. Kan du komma på en bra film? Okej. Så Beckham i goal eller vad det är. Bara för att vara det, Beckham. Okej. Ja. Lite tråkigt. Ja, lite tråkigt. Alltså den okay. Rollen är inte jätte ingen superroll. Han har väl två... Men för att få bara Beckham. Ja. Han har väl två roller han säger på hela filmen, ja. Är inte det? Ja, men också. Ja. Din favorithobby? Min favorithobby? Ja, göra musik, sjunga. Spela gitarr. Spela gitarr. Men måste man vara bra på sin hobby, eller? Hur funkar eller? Vad menar du? Vad är ditt favoritmotto? Favoritmotto? Vad är det? YOLO! You miss 100% of the chances you don't take. Liksom. Det är ingenting som jag liksom lever ut efter. Nej, men du kanske har vad heter det? Vene vid Verci. Nej, men i så fall Carpe diem. Carpe diem. Alltså, ja, men fånga dagen. Ja, men lite så. Alltså, ja, men leva alltså, i nuet. Det var så här helt dumt. Då kommer tänka, Carpe diem, va? Vad menar han? Det är lite icke originellt, men det du får ju ta det. Samtidigt lite klyschigt också. Ja. Ja. Oh. Jag hoppas att du väljer mig på den här. Du är fast på en öde ö. Vilken person hade du tagit med och varför? Säg inte fel då alltså. Alltså jag hade valt dig, jag lovar. Jag hade kunnat välja dig faktiskt. Nej, ja, 100%, det är så. 100%. Vilken broder. Så du kan underhålla oss med din musik. Om någon kommer, du kan spela din musik. Du kan rädda oss. Vem, jag vill ha vem jag vill. Vem du vill. Men sen kan jag har ändå, jag kan fiska. Jag kan jaga lite tror jag, så att jag är bra på att fixa mat. Mm. Om jag kan få promota mig själv. Ja. Jag försöker sälja in dig själv där. Mm. Det är ändå bra, men du måste tänka med den som kan hjälpa, alltså, ja, men alltså kanske, någon som lever i vildmarken. Du kan inte bara ta med ingen namn för det. Nej, men någon bra kompis som är helt iskall i naturen liksom. Det går inte. Du måste ju ha någon som kan ha kunskap, tänker jag. Säger du att du är bra? Jag säger att jag är okej. Okay. Hand om mig. Då. Men jag tror att jag, det är ju 70-30 då. Jag 70% är mitt ansvar och så jag drar med det liksom. Nej, du tror inte jag kan. Nej, men jag tror att jag är lite mer drivande då. Tror du? Ja, jag tar lite mer ansvar då, tror jag. Du har humor också. Den är ju väldigt bra. Ja. Ja. Så jag får den, eller? Ja, du just nu. Ja, men där, jag tackar för den. Om 25 års tid. Vem kommer se bäst ut, du eller mig? Och så var helt ärlig nu. Vi kan bara gå vidare till nästa fråga, vi båda vet. Måste vara jag. Du nämnde igår att just nu är den 8,5. Ja. Den lägger vi ut direkt här. Men svar, alltså var ärlig nu, alltså, det behöver inte alltså, jag vara skön. Jag tycker ju jag, men jag, du tycker du. Och du är jävligt, alltså du, hur ska jag säga? Du gillar att se bra ut, fattar du? Så jag kan må bra, jag kan säga du, men jag vet att det är jag. En lagkamrat från nu eller tidigare du helst inte vill slåss mot. Det finns ingen. Jag kan slåss mot alla. Det är som var, va? Vi kör. Har du en hemlig talent som andra kanske icke vet om? Visst ingen, vilken talent skulle du önska dig? Jag har ju ingen speciell liksom. Det är inte att jag kan inte jonglera, jag kan inte sjunga, jag kan inte dansa. Men jag tror att kan man klassa bra på videospel. Är det en talang eller? Ingen speciell talang, nej. Sjunga? Än att, men det vet ju ni. Ja, eller? I och för sig. Men det står öppen. Vilken talang hade du önskat dig? Ja, önskat mig. Därför menar jag sjunga.
Vilken obror alltså. Okej. Ja. Jag är jäkligt bra i pingis. Det ska bli kul att se. Ja, nej men pingis jag tror bara man söker så ligger det säkert upp en match. Men du spelar pingis. Nej men det var mot Astrid i Djurgården så de filmade det. Men okay. Då, om man vill se hur det såg ut då så kan man såg man lite kvalitet. Så att, pingis är där är jag. Ja men du har spelat pingis. Ja med ett halvår när jag var 10. Okay, då, men pingis är min dåliga talang. Vilken person genom historien hade du valt att sitta med i sidan av ett flyg. I ett flyg i 8 timmar? Han har lite problem med norskan. Jag lär mig, det kommer. Man vill inte ha någon genom historien typ snacka om livet och sånt. Men det hade inte varit intressant att sitta med någon som en gammal svensk kung till exempel. Hur var det på 1600-talet? Till exempel, alltså gå way back hade man ju kunnat. Eller typ jag tror det hade varit jobbigt alltså. Tupac. Vad hände liksom? Favoritmaträtt. Du är ju vass på matlagning. Ja, det tack om du tycker det, men du har ju testat en maträtt ja. Och den är jag bra den på. Bra. Alltså jag tar ju det italienska liksom. Men så alltså om ni inte vet så är Stefano halv italienare. Stefano. Om man inte har gjort det tydligt än. Men du ser också att du är italienare. Nej. Eller du vill vara i alla fall. Eller jag vet inte. Ni, alltså det är fint folk. Men... Ja. Min favoriträtt tror jag är då är det sötpotatis eller potatis i ugn med palsternacka, morötter, rödbetor och lite broccoli och sparris. Och sen en bra entrecôte tror jag. Det är min favoritmaträtt. Och så kör man eget gjort nudlaxmör. Mm. Jag tror det är inte mycket som slår det. Så den... Nästa gång du kommer hem, det är där du ska testa. För där, jag känner att det är där jag kan prestera som bäst. Favoritmaträtt. Jag skulle säga en spaghetti eller en risotto i frutti di mare. Om du vet vad det betyder. Ja, jag vet vad det är. Frutti di mare. Och du? När du är hemma i Malmö och du tar en kebab. Kebabrulle. Oh. Kebabpizza. Alltså du vet, det finns inte mycket som slår det. Så äckligt. Men du har inte varit i Malmö och ätit. Alltså du vet, jag har varit i Stockholm. Det är inte... Det är samma sak. Vilken är din favoritlåt och favoritartist? Det känns inte tvingat det här. Jag vet inte vad din låt hette exakt, men jag ska svara att det var du. Det är du som är min favorit. Tack. Ja,